Visste ni att bara 1 promille av de resurser som läggs på nya vårdbyggnader används till att utveckla och analysera och utvärdera dem? Och då är det intressant att tänka på att den mesta delen av vården idag bedrivs inte ens på de traditionella sjukhusen och vårdcentralerna utan i patientens hem. Jag heter Hellevik, jag är sjuksköterska och professor i omvårdnad på Göteborgs universitet. Men jag är även gästprofessor hos dig, Göran, på Chalmers arkitektur. Ja, och jag heter Göran Lindahl och finns på Chalmers, där jag är professor och verksam inom Centrum för vårdens arkitektur. Och varför är vi här då tillsammans idag? Men det är faktiskt för att vi samarbetar. Vi samarbetar för att lära oss mera om hur rummet och vården relaterar till varandra. Vården tar ju plats och vården bedrivs ju i olika former av rum. Vården är ju fysisk och då är det spännande att lära sig mer om hur vårdens kvalitet relaterar till rummet och hur de påverkar varandra. Ja, vi möter ju alltid vården fysiskt. Vi kommer till sjukhusen eller till någon annan vårdplats. Och det finns då en mängd frågor just kring kvaliteten på vården som har att göra med tillgänglighet, funktionalitet, hur kan vi utföra de processer som behövs. Vad har patienter och personal och anhöriga för utsikter när de kommer in? Vad ser de i orientering? Alltså det finns en mängd sådana fysiska saker som påverkar hur vi upplever vården helt enkelt. Mm. Och vi ser ju vården som en helhet. Vi ser vården ur ett helhetsperspektiv där miljön, där vården bedrivs, är en viktig aspekt. Idag så pratar vi mycket om ett personcentrerat förhållningssätt. Men då måste vi finnas i en miljö som stödjer personcentrerat förhållningssätt. Stödjer personalen att kunna arbeta personcentrerat. Och att stödja patientens hälsofrämjande aktiviteter och göra patienten delaktig i sin egen vård. Så det ställer egentligen väldigt stora krav på rummet. Ja, det gör det. Och det ställer också sådana krav exempelvis på lokaler för väntrum och anhörigrum och även kaféer. Alltså hela den patientupplevelse som man får inom sjukvården som gör en resa från när man kanske kliver av taxin eller spårvagnen hela vägen in till när man är till vård. Akut är naturligtvis en mycket speciell situation, men i majoriteten av sjukvården så tar vi oss dit själva. Det blir en resa in i vården där vi möter en mängd olika platser. Mm. Precis, så vården börjar ju egentligen kanske redan hemma när jag tar kontakt med vården. Och vi vet ju också att de upplevelser som man har med sig från tidigare vårdbesök, de förväntningar man har på vården och vårdens miljö, speglar väldigt mycket med vilken känsla man möter vården igen. Och kan vi skapa ett bra möte där, både med naturligtvis vårdens företrädare men också de rum där vården bedrivs. Så tror jag att vi kommer en bit längre. Det gör vi definitivt. Jag tycker det är intressant att du tar upp det med hemmet. För väldigt mycket vård bedrivs ju i hemmet. Och vi kommer ju i hjälp av digitalisering se att än mer vård bedrivs i hemmet. Och vi kommer ju se en ökning av tekniska apparatur i hemmet. Vi kommer dyka upp nya behov kring förråd i hemmet och avfallshantering i hemmet. Men också tillgänglighet och sådana banala saker som parkeringsplats för det mobila teamet på utsidan av våran bostad. Hur fungerar alla de här sakerna? Och om det är så att vi har en apparat från sjukhuset hemma, då ska det ha en strömförsörjning som ska vara oavbruten. Vem ansvarar för att det här funkar? Mm. Det finns en mängd frågor i den här utvecklingen som kommer. Och inte minst det digitala, självövervakning, självmonitorering, rapportering, data. Här finns en mängd frågor som tar fysisk plats i våra boende. Och där möts ju arkitekturen och vården verkligen. För att du nämnde patientsäkerhet till exempel. Mm. Hur kan man garantera patientsäkerhet i ett ordinärt boende där man kanske behöver både sätta blod och ge syrgas? Det tar plats. Och om vi tänker att man bedriver vård i patientens hem, så är det ju både patientens integritet och privathet vi måste värna om. Patienten kanske lever i en familj. Mm. Patientens livssammanhang måste vi också ta hänsyn till. Och idag finns det nästan inga gränser för vilken typ av avancerad vård vi kan bedriva i hemmet. Men vi måste hela tiden ta hänsyn till detta också. En annan sak som också är viktig är att hur kan vi locka personal med den höga kompetens som en avancerad vård kräver att vilja jobba utanför sjukhuset i patientens hem. Då måste vi skapa väldigt bra förutsättningar för det. Det måste vi göra. Det väcker också egentligen 2 intressanta frågor. Den ena om utbildningen av vård- och omsorgspersonal.
Är de utbildade för att arbeta på det här sättet hemma hos folk? Som är ett helt annat förhållningssätt. Där man jobbar kanske mycket mer en till en och så vidare. Men också för de som bygger fastigheter och som utrustar fastigheter. Att de får också helt andra krav på vad som måste finnas med för att man ska kunna klara av detta. Och det är ju, tänk på alla de här processerna inom medicin och inom läkarvård och sjukvård. Där man har dokumenterade processer som man följer. Och så flyttar man ut dem till en helt annan miljö som är kontrollerad av vad jag har ställt min soffa och satt mina tavlor. Mm. Det blir en väldigt spännande och en stor utmaning också för att klara av bra vård på det sättet. Mm. Ja, det ordinära bostadsbeståndet tror jag kommer bli framtidens vårdarena där vi verkligen måste samarbeta. Ja, och det är också det som är tanken inom exempelvis nära vård. Det ska vi inte prata så mycket om, men det är ju en process att flytta ut sjukvård närmare oss som använder den och ge oss en helhet i den upplevelsen. Det kommer ju precis som det du sa inledningsvis, eller koppla tillbaka till att vård och sjukvård sker i alla våra rum. Och med digitaliseringen så kan vi också få telefonsamtal från våran läkare eller annan omvårdnadspersonal när vi är ute och handlar eller när vi kör bil och så vidare. Och var kan vi kanske då ha integritetsskyddade samtal om sånt som är känsligt? Och var är det inte? Så att säga, vad är det lättare att göra? Så här väcks en mängd nya frågor när vi så externaliserar vår vård på detta sätt. Men jag tänkte att du sa nära vård. Ja. Och navet i nära vård är ju ändå primärvården. Mm. Alltså vårdcentralen eller hälsocentralen. Hur tänker du? Hur ska man tänka där? Jo, men även primärvårdens olika lokaler. Med allt från ungdomsmottagningar till psykiatrimottagningar och liknande. Ska ju då flyttas ut, närma oss och vi ska få bredare kapacitet på primärvården. De ska göra flera saker, så de ska alltså ta emot saker från sjukhusen. De ska också samverka med kommunerna. Och de kanske ska ha kvällsöppet. Och en sån banal sak som, har man kvällsöppet, ja då måste man ju faktiskt skotta snö utanför fastigheten på kvällen också. Så det får en mängd konsekvenser rumsligt, fysiskt och fastighetsmässigt att flytta ut detta. Vi har ju också en ökade krav på säkerhet och hantering av de här sakerna. Vi måste också kanske, även om vi inte kan bygga allt så, förbereda oss exempelvis på nya pandemisituationer. Alltså smittofrågorna har blivit i fokus. Mm. Det måste vi också bygga så vi kan möta folk på andra sätt än genom den gemensamma entrén och så vidare. Så här finns en mängd fysiska frågor. Och jag tänker på en annan aspekt, för nu har vi pratat vård, men tätt förknippat med vård är ju hälsa. Mm. Och tätt förknippat med hälsa är ju förebyggande insatser. Jag ser framför mig en hälsocentral mitt i byn, eller mitt i kvarteret, som alltid är öppet, nästan i alla fall, och som kanske fokuserar mycket också på livsstilsförändringar. En stimulerande miljö som motiverar mig till att inte bli sjuk. Och det, då kräver det kanske en liten annan utformning också av lokalerna. Ja, och här har vi ju sådana utmaningar som till exempel när vi kopplar ihop rehab, de behoven som de lokalerna har, tillsammans med en primärvårdsfunktion, tillsammans kanske med socialtjänst, tillsammans kanske med det lokala biblioteket och i den stora drömmen kanske också ett äldreboende och förskola. Och när vi får de här sakerna integrerade eller försöker driva det, så kommer vi naturligtvis stöta på utmaningar just hur organiserar vi detta rumsligt och fysiskt, vad funkar och vad funkar inte. Så där finns en hel rad utmaningar. Men förutom primärvården heller så behöver vi också sjukhusen. Ja, just det. Vi behöver ju faktiskt fortfarande sjukhus. Det behövs också, precis. Mm. Vad händer där? Från ditt perspektiv. Ja, vad händer där? Ja, det som framförallt ur ett vårdperspektiv är i fokus nu, det är ju patientdelaktighet och också familjedelaktighet. Och när vi pratar om, då, om det rumsliga, så handlar det ju om sådana saker som att vi måste försöka se sjukhusens lokaler utifrån patientens förutsättningar. Det kan handla om avstånd, det kan handla om skyltning, att man förstår, att man snabbt kan orientera sig, att man känner sig trygg och sedd när man kommer till sjukhuset, att det inte är för långt att gå eller krångligt med hissar och kulvertar, utan det ska vara enkelt att förstå när man kommer till sjukhuset. En annan viktig sak är också att jag måste kunna dra mig tillbaka. Jag är ju en förespråkare av enpatientrum, men att i alla fall det finns möjlighet för mig att dra mig tillbaka och vara lite privat i denna högteknologiska miljö. Att det finns samtalsmöjligheter, att jag i lugn och ro kan prata med min sjuksköterska eller läkare eller vilken hälsoprofession det handlar om. Inte att det behöver delas med tre andra patienter i samma rum. Sen tänker jag väldigt mycket på personalens situation. Vi pratar mycket om team idag.
Men vi har fortfarande läkarexpeditioner, sjuksköterskeexpeditioner och så vidare. Om vi ska jobba i team så måste vi ju skapa fysiska lokaler där teamet möts. Massor med sådana aspekter. Mm. Och sen naturligtvis patientsäkerhet. Vi vet att det är patienter som faktiskt ramlar för att de är på sjukhus. Det är ingen bra miljö. Nej, sjukhus är naturligtvis ganska så farliga platser, men inte desto mindre viktiga platser. Men jag ska också flytta oss till det högteknologiska perspektivet. Det var ju väldigt en hög nivå av teknikinstallationer på moderna sjukhus med olika typer av digitala tekniker, bildtekniker och nya medicinska tekniker. Och till exempel idag kan vi göra röntgen i operationssalar som vi inte kunde för 30-40 år sedan. Så här finns ju på de här byggnaderna som är våra sjukhus en stor mängd krav både på det som du pratar om, att man ska säga vara känslomässigt tillgängliga och kunna möjliggöra att man kan ta hand om sin egen läkande process, men också att de uppfyller alla de här tekniska kraven och säkerhetskraven och skyddskraven och energikraven och så vidare. Så det ställs en otrolig mängd krav på dessa sjukhusbyggnader som vi idag bygger som är extremt komplexa. Mm. En sak som vi inte har nämnt är ju faktiskt också estetiken. Det också. Ja, idag så finns det ju avsatta medel för konstnärlig utsmyckning. Mm. Och där tycker jag också det är viktigt att ha patientens perspektiv. Hur uppfattar man konstnärlig utsmyckning? Vilken typ av tavlor eller vad det är för utsmyckning man har? Är det som man faktiskt uppskattar och kan uppleva som fascinerande och hälsofrämjande? Ja, och där finns ju, hur upplever man det som hemlikt och hur känner man som händetagen genom den omsorg som ges till exempel genom just tavlor, konst, färgsättning och textiler och annat. Och där har vi ju intressanta utmaningar kring textiler och gaser, textiler och temperatur och så intelligenta textiler. Så här finns en enorm utveckling som gör att vård och vårdlokalerna kommer att utvecklas de kommande åren. Också givet de krav som vi ställer på dem nu. Att de ska vara personcentrerade, säkra, men också väldigt högteknologiska. Mm. Så det här mötet, det kommer vi att få jobba med. Mm. Och nu kanske många undrar, men vad är det vi gör egentligen? Och vi försöker ju att faktiskt hitta mått på det här. Det gör vi. Eller hur? Ja, för att om man tittar på sjukhuset, hur effektiva blev vi i vår nya byggnad? Men jag har faktiskt med mig några grejer här som kanske kan vara bra. Jag tog med en verktygslåda. Mm, vad bra. För att vi behöver ju mäta vad man gör inom vården. Vi behöver förstå processerna och då behöver vi ju kunna mäta många olika saker. Mm. Så jag tog med mig en sån liten väska här med sjukvårdsbilar och då hittade jag en tumstock. Men den här kan vi mäta de allra enklaste måtten. Du nämnde avstånd förut. Men också hur högt och långt är det? Hur långt är det till fönstret? Och hur långt kan jag se från fönstret? Och hur långt behöver den personal som jobbar med mig röra sig hela dagarna? Mm. Och jag tänkte att du kanske kan ta den här om du vill plocka ut några riktigt små mått. Ja, ibland måste man faktiskt titta på de små detaljerna. Mm. Det kan man ju säkert göra med den här pincetten. Men ett annat verktyg som vi använder oss av, det är ju faktiskt att lyssna på patienten. Ja, och då är det här en väldigt bra grej. Ja, det är en bra grej. Ska man ropa på folk så här, jag vill ha bättre miljöer kan man säga. Mm. Men det kanske tror jag inte kommer hända så mycket av det, utan vi försöker att lyssna på patienten. Och vi har även tagit fram verktyg där vi faktiskt kan be patienten skatta hur personcentrerad de upplever att den fysiska miljön är. Mm. Nej, men det är helt riktigt och det är en blandning av kvantitativa, alltså mätbara mått och mått där vi lyssnar och förstår och tar in hur upplever patienten detta som är en aspekt av hela skalan av så att säga, hur man upplever det. Exempelvis nu när vi har jobbat med ett studie kring ett förlossningsrum där just hur upplever man det som partner och som kvinna i det här rummet under en ganska speciella situation, så central för livet men som ändå är så personlig. Mm. Men också vilka medicinska hälsoutfall ett sånt rum får. Absolut. Så vi kombinerar då det medicinska hälsoutfallet med att titta på upplevelseutfallet, om vi kan kalla det för det, lite slarvigt. Och se, finns det några mönster vi kan identifiera? Mm. Och det är där man måste komma så pass långt fram. Och man måste också hitta de här processerna som man tänkte att utföras och se hur de fungerar. För oftast är det så att nytt är alltid bättre. Och det kan vara så att det gamla, det är inte säkert att man kan jämföra gammalt och nytt, utan man måste mäta i det nya och se hur det fungerar ihop med lokaler och rum. Mm. Och ett sätt att göra detta på, och det har vi precis börjat nu, genom att ha gemensamma doktorander som finns både hos dig och hos mig. Det stämmer. Men arbeta mot samma mål.
Och det tror vi är en väg framåt, att just samverka, inte jobba bredvid varandra, utan att jobba ihop med frågorna och lösa och identifiera frågor tillsammans från både vård- och hälsoforskning och bygg- och arkitekturforskning, så att man får en helhet i detta. Sen har vi också då kopplingar till digitala utvecklingsforskare också och sådana som jobbar med digitala medier. Så här finns, så att det är väl så, vårt fält, vi är två här nu, men vi skulle förmodligen, om vi skulle representera alla fälten som jobbar med de här sakerna, bara 10-12 personer här. Det hade gett en annan berättelse. Men... Bland annat de som sysslar med och är duktiga på utemiljö. Precis. Med en plats för hälsa. Mm. Och det kan ju vara viktigt att ha en relation mellan hur mycket som läggs på sjukvård och forskning om den förutsättningarna för den sjukvården och de miljöerna. Och då kan vi konstatera att vården i Sverige kostar någonstans mellan 380 och 400 miljarder. Vi bygger och investerar i fastigheter för ungefär 10 miljarder. Och forskning kring vårdbyggnader och vårdlokaler är ungefär 1 promille av de 10 miljarderna. Mm. Och då pratar du ju sjukhusbyggnader och traditionella byggnader för vård. Men eftersom den största delen av vården är på väg att flytta hem, så är det viktigt att vår forskning också omfattar miljöer utanför sjukhusmiljöerna. Därför är det viktigt att vi fortsätter att samarbeta. Ja, och engagerar också andra forskare och forskargrupper i detta arbetet.